Tjenare, hej. Hej. Så du fick jobb i alla fall. Jag menar, det är inte så lätt annars i din ålder. Jag menar, du är så... 350. 7983. 26 980. 438. Oj, den här var lite dyrare. 4 983. Va? 790. 5 680. 4 900. Så, 26 000. Jobbar du här eller? Ja, det är klart jag jobbar här. Nej men oj! Titta, en ost. 15 000. Så, 39 000. Euro. Va? Inte de koögonen. Säg vad det kostar nu. Pengar! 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 Men det har väl du ingen aning om? Du har väl aldrig varit i en budgetbutik förut? Du har väl en slav från Ukraina som går och handlar åt dig? Hallå, personalen! Vi har ett litet meddelande från kassan. Överklassen har kommit på besök här till arbetarklassen. Det är en senior Brack som har asat sig hit för att titta på aporna på Skansen. Oj då, grattis Vivo! Hur har det Kostar nu, annars skiter jag ju betala. Han vill inte betala. Larmet går, Harrisburg. Larmet går, vi har tjuv i butiken, det är tjuvar, en rånare här. Signalement, ful, långsnål, taskiga glasögon och dålig syn. Inget hår på huvudet, skallig, impotent, gammal apa. Vi har tjuv här, vi har tjuv. Men vadå, det går inte,